Jag heter Maria Prins. Och var är du från? Jag är från Stallarholmen i Södermanland. Och du driver ett bageri? Jag driver ett stort vedungsbageri som heter Prins bageri. Maria, vad har du varit med? Du är med här på Gastronoms forum i Nyköping. Vad har du varit med för samtalsgrupp? Just nu så har jag slitit mig ifrån en grupp som talar om gastronomiska regioner. Vad det är, hur man kan göra, hur det ska utvecklas och på vilket sätt. Jätteintressant, spännande. Och på förmiddagen var det med någon annan diskussion. Vad var det då då? Ja, vad var jag med då? Det har varit många intryck har det varit. Nej, det handlade om hur man kan samverka för bästa möjliga gastronomiska utveckling. Samverkan, samarbete. Tycker du diskussionen har givit dig något? Absolut, speciellt den här om gastronomiska regioner som vi håller på att snacka om nu. Jättespännande. Då ska jag släppa tillbaka dig alldeles strax. Men innan jag gör det så måste vi ju nämna att du är finalist för Gastronomiska matverk för Sörmland. Vilken produkt har du gått till final med? Vårt lag har gått till final med någonting som vi kallar för Eskilstuna bryggarbröd. Berätta väldigt, en sån här 15 sekunder av vad det är för bröd. Eskilstuna bryggarbröd är en modern dravlimpa. Det är våran tolkning på en ny Skogaholmslimpa med sörmländska produkter i botten. Det låter ju helt fantastiskt underbart. Nu får du skynda tillbaka till din grupp. Tack snälla Maria att du tog dig tid. Tack ska du ha.